Välkomna till kanalen. Jag heter Max Willman, tidigare stridspilot på JAS 39 Gripen. Och idag ska vi titta på spaningsviggen och dess filmframkallning med mera. Häng med, nu kör vi! Ja, och där ser vi ju bara korta härliga flygscener, låghöjdsflygning med 37 spaningsvariant och en landning här på vad det ser ut att vara en krigsbas, ser ju ganska så smalt ut. Ja, vi kan alltså landa här på Byholmen. Ja, och Byholmen är ju en gammal krigsbas. Ja, höghöjdskamerorna. Det är många olika kameror, som mest 11 stycken, i en Viggen för fotospaning. Bland annat höghöjds- och avståndskameror som har extremt lång brännvidd för foto på stora avstånd. En vidvinklad lodkamera är en översiktskamera med kort brännvidd. Filmen ligger i kassetter som snabbt byts. Alla kameror har bildrörelsekompensering, det vill säga filmen rör sig vid exponeringen för att kompensera för det höga flyghastigheten. Ja, jag tycker det är ganska bra att visa på 37 där hur enkelt det var att byta filmen. Det gick ju jättesnabbt trots att det är många kameror bara lyfta ut kassetterna. Och sen så ser ni här från klargöringsfordonet, spaningsvariant här. Att de har massa filmer som de bara lyfter ut och så stoppar de in de andra inne i för framkallning. Då. Exponering och bildrörelse beräknas av flygplanets dator och föraren kan helt inrikta sig på sitt spaningsuppdrag. Ja, extremt snabbt att byta film. Bra, det är du som har gjort höghöjdsföretaget. Ja, det är genomfört och förmodligen löst också. Ja, höghöjdsföretag, han uppträdde ju på låg höjd om klippet du såg innan, men han kan ju ha stigit innanför foto eller svar från ett annat uppdrag. Ser ut att vara tre stycken, ser inte om det är tre eller och en liten, det är antingen kapten eller en major då. Idag så har man ju ändrat då, så man har plockat bort ett streck, så kapten är två tjocka streck, major är ett tjockt, eller två tjocka med ett tunt emellan, så man har tagit bort en från hur det var på den här tiden. Och ni ser även en röd halsduk, det är från första division då. Har du sett något i sikte? Ja, målet tannar vi inte sikte så att det är säkert bra. Detta är flygspaningens uppgift. Ett beredskapsuppdrag i ett av världens största militära övningsområden, Östersjön. Ja, lite dålig upplösning här. Jag ser inte vad det här är, någon ryskt krigsfartyg. Och det var ett kort klipp om spaningen under kalla kriget och det var mest för att visa på hur pass fältmässigt det var att byta film då. Bara byta ut kassetterna, tanka upp kärran och sen så ut och göra nästa uppdrag. Och den här rörliga klargöringen som fanns och som vi fortfarande har kvar. Men det är allt vi hade för idag. Prenumerera på kanalen, gilla videon för algoritmen. Kommentera gärna vad ni vill att jag ska reagera på härnäst och vill ni så stötta mig gärna med en kaffe. Det står nere i beskrivningen på videon här hur man gör det. Och till nästa gång, fly safe!